när de andra hissarna inte. H24, 2729. Mycket fina, de där sådär klottriga sen. Jag hatar de klottriga hissar. Visst funkar den, det är fina golv. Fint tak. Mycket tyst på den. Med sådana bumprar med där. KONE logga. Mycket fin även denna. Traktorn är det väl? Vad tror du?